Kärleken spirar för Anna Anka. Sen en tid tillbaka har Hollywood frun varit tillsammans med en ny pojkvän. Det är efter att ha gått igenom en stormig skilsmässa från maken Paul Anka. Men trots att 46-åringen försökt hålla sin nya partner hemlig så kommer nu nya uppgifter om den mystiska mannen. Enligt tidningen Hänt heter pojkvännen David, är 26 år och idrottsman. Han är precis som Anna svensk och ska flytta till USA för att satsa på karriären. Anna Anka jag säger till tidningen att säger Hon inte vill kommentera uppgifterna eftersom hon är väldigt beskyddande mot sin familj. Men tv-profilen har tidigare sagt till Hänt att pojkvännen ger henne ovillkorlig kärlek och är en snäll själ.